I Sverige finns det många musiklärare, 17 842 för att vara exakt. En av dem är Leslie Welly som driver sin egen musikskola och är lovsångsledare i EMC-församling. Hon har varit musiklärare sedan 2002 och brinner för musiken och ännu mer för att se musiker som utvecklar sin talang. Jag driver min egna musikskola för att musik är min allra största passion, men också att jobba med barn och ungdomar i alla åldrar. Det jag mest tycker om av att driva min egna musikskola, det är att jag har fria händer att bygga upp undervisningen precis som jag vill. Jag hade en väldigt begränsad musikundervisning när jag var liten. Jag växte upp med en skola där jag fick gå 20 minuter i veckan. Och det var begränsat det jag fick lära mig. Alltid när jag frågade att jag ville lära mig någonting mer så var det nej, det är inte tid, nej, det är inte dags än, nej, du får vänta, nej, du får vänta. Och jag tänkte, jag vill inte begränsa de elever som kom till mig. Utan de elever som vill ha mer, de ska få mer. Och det är så skönt att kunna ge dem den här dubbla milen, det här extra. Det andra som jag älskar med mitt arbete av att kunna styra min egna tid. Jag är herre över min tid och det är någonting som jag uppskattar till max. Vilka utmaningar som finns i mitt yrke. Forskning visar ju faktiskt att musik ökar koncentrationsförmågan. Och någonting som jag brinner för och den utmaningen som jag älskar av hela mitt hjärta, det är barn som har speciella diagnoser. Som har svårt i skolan till exempel. Jag älskar att se dem lära sig. Och att de inser att de faktiskt kan lära sig hur deras självförtroende växer. Och att se hur deras föräldrar kommer fram till mig och säger att sen de har börjat med de här musikklasserna så har det också hjälpt dem i deras skola. Så att för mig är de svåraste eleverna, det är mina favoritutmaningar. Jag vill ha en etablerad musikskola på heltid där jag kan utexaminera elever på eftergymnasial nivå. Brinner du också för musiken eller drömmer du om att öppna en egen musikskola? Gå in på arbetsförmedlingen.se för mer information.